jävlar. Det är jag som är fiskkonservator Lube. Och i mina verkstadslokaler sysslar jag med mina troféhantverk. Och i min kontorslokal så sköter jag kundkontakten och klubbar igenom viktiga beslut för företaget. 2500 spänn! Det tänker jag fan inte betala. Pengarna kommer in senast nästa fredag. Sen vi vann Fiskejournalens stora filmtävling 2010 så bestämde jag och Krille, min kameraman och vapendragare i bandet Fireblood, oss för att ge oss på det största fiskeklippet vi någonsin gjort. Specimenfiske och karpfiske har jag alltid tyckt verkar väldigt tråkigt. Men så många specimenfiskare kan inte ha fel, så att vi beslutar oss för att det ska bli en karpfiskare av mig. I två veckor har jag samlat information om specimenfiske, och för att lära mig ännu mer har jag åkt till det välsorterade Sportfiskecenter i Kalmar, där jag möter upp med Johan Fager som ger mig mer kött på benen och visar mig bra spö till specimenfiske. Går igenom karprullar, olika varianter av linor man använder, men även andra karpangelägenheter såsom avkrokningsmattor, beten och olika traktorer, och lär mig även att knyta ett enkelt och bra karptackel. Det är ju 2011 nu va, så att det här klippet är ett interaktivt klipp, vilket betyder att om du vill se en full 15 minuters genomgång av allt detta så klickar du på länken i rutan. Jag tackar Johan för hjälpen, tar hans grejer och beger mig ut på ett fiskeäventyr i slutet av oktober. Här ute någonstans, här finns våra fina karpar. De jävlarna. Sådär, nu är vi framme. Nu är det så, jag ska bo i ett hus lite längre bort. Du ska bo i ett annat hus, jag visar dig. Dag gryr i den natursköna Slovakien och vi ber oss ut för att hitta schyssta karpvatten. Nya kunskaperna testas i en vacker närliggande sjö, och det hela känns inte alls speciellt invecklat och avancerat som många får det till att se ut som. Man kastar ut sitt tackel, lägger ner spöet på spöhållaren, kopplar på nappalarmet, hälsar på folk som tror att de är med i TV och väntar på hugg. Det går rätt snabbt att vänja sig och uppskatta detta, i alla fall för mig, nya sättet att fiska på. På
dagarna fiskas det och på kvällarna kör vi trubadur med lite gott att dricka vid spisen. Och passa på att njuta av detta vackra land. Och desinficeringsmedel ökar fiskens chans att undvika infektioner där kroken satt. Nog med småfisk, natur och trubadur. Jag har kommit till ett ställe som heter Carp Paradise i sydvästra Slovakien. I det här vattnet finns allt en specimen fiskare kan önska. Gräskarp, silverkarp, sutare, stör, mal med mera. Men jag är här för att lära mig handskas med i huvudsak karp. Johan vevar uppenbarligen med helt fel näve. Jag slänger snabbt ut grejerna så vi kan fortsätta packa upp, men blir avbruten rätt kvickt. Skitfin braxen! Första fisken på Carp Paradise. Men verkligen inte den sista. Vilken härlig karp. Efter en härlig joggingtur efter pipandet så fick vi upp han här. Fan vad gött. Och sicka fiskar, så satan starka. I detta fallet så funnits det rätt så effektivt att köra med en pop-up boilie. Nerklippt så att den sitter fint ovanför botten så här. Kör man en hel beroende på vilken storlek på krok och så vidare man har, så kan det flyta upp lite hur som helst. Så man klipper ner tills det är snyggt på botten. En liten sån här silikonslang för att hålla det i schysst vinkel här. Och sen så har jag fått, i alla fall på denna resan, rätt så effektivt att doppa det i de här olika dipporna som finns där, någon form av chokladvariant. Så det verkligen sprider ut doften, speciellt nu när det är relativt kallt i vattnet så här sent på säsongen. Sen så på med en liten PVA-påse, fylld med lite gottigheter. PVA är ett nät som man fyller med mäsk och som löser upp sig, vilket skapar en attraktiv matplats kring ditt tackel. Sen så är det bara att jag kastar ut din rigg. Satt och tog det lugnt i stolen. Pep som fan. Nu jävlar sitter han på. Fan vad det här är roligt. Det är något speciellt med att drilla karp. Deras kraftiga stjärtfena och råstyrka får till och med mig att bli lite osäker och fumlig.
Jag som nybörjare ska nog vara glad över att det är kallt i vattnet och karparna är extra snälla och lugna. Tidig morgon, iväg med grejerna med en PVA-påse, eller två till och med. Fan vad härligt. Annan variant är att köra med en sjunkande boily med ett flötestopp under sig, toppad av en flytande pop-up boily som är nerklippt tills det hela håller sig fint på botten. Dippar det i den här roliga dippen. Rolig är den kanske inte, men den luktar gott. På med en PVA-påse fylld med karpläckerheter. Oh, titta där, ja. Som sagt. På med en PVA-påse fylld med karpläckerheter. Akta så du inte kladdar för mycket av chokladsmeten eller vad det nu är för dipp du använder. Och sen är det bara att kasta ut. Han är inte ens vägad den förra karpen. Förrän det satt på en ny här. Snabbt i med den ena. Och ut med den andra. Ena underbara karpen efter den andra. Man blir fan ta mig helt andfådd. Sicket jävla fiske. Man kan även köra ut sitt tackel med en liten båt såklart, och då får man mäska på plats och sen bara släppa ner tacklet. Vi blandar i pellets, baits with balls, red hot chili hampa, totally nuts och lite olika boilies. Sen är det bara till att knö ihop det lite. Och sticka ut med båten med tacklen och mäsket. Att båta ut sin karprigg kan vara bra i många situationer, speciellt om man vill ha exakt koll på var mäsk och riggen hamnar. This is a feeding area. And this is the lead and this is the boily. So it's good to place it like here. And here is the line. It is not very good to put it vice versa, that you pull line through the feeding area and you put it here, because that can repel spook fish. So okay. It's better to put it like on the edge of it. Okay. Nattfiske är faktiskt ett nytt koncept för den här bekväma fiskare. En minst sagt speciell upplevelse. Killa. Vägaren så ska jag få tillbaka 10,8. Ska du sova nu Krille? Ja, tycker jag. Helvete.
känns som att man fightas med ett stort jävla monster. Tidigt som fan på morgonen. Jag ryckte loss hela jävla stället här. Jag tror det verkar vara en riktigt schysst den här. Oh, jävlar. Så jävla härligt. Med så här långa spö, man känner fan allting. Oh, kolla in. kilo. En riktig bjässe. Så härligt. Så tidigt på morgonen. Nu fattar jag varför man sitter med det där jävla larmet i örat hela jävla natten. Så att man kan väckas på morgonen av något sånt här underbart. Så vad är det som är så speciellt med karpfiske då? Ja, det är någonting jag själv fortfarande försöker sätta fingret på och upp till var och en att själv utforska. Men att se sin hittills största karp simma iväg är nog en av de bästa känslorna jag någonsin haft inom sportfiske.